Här har vi formann Stjärten och första vattlen till lucka vi förra matchen. Tack. Ja, nu har det till en avväxling inte varit klax så gott och det har varit en löjlig känsla Genji Melier utan att förra matchen just där stäp i allt det. Ja, det har det varit. Alltså, jag har saknat det. Det är gott att det kom. Ja, känslan är god och kvällt. Ja, hon är äcklig god. Och ja. Inte att täcka för Charles, men jag har alltid vi varit här bättre. Jag hörde det varit ett gott kappgård till 17 år. Ja, otroligt gott. Otroligt gott. Alltså alla damer har varit. Ja, jag har alltid urslit sig mer än det. Men Kristoffer Brötten nu är kanske det starkaste vapnet i tyckarna. De har haft flera spelare till att lossen och tog kunna skifta ut som bäst till och framvisa av samma stickna. Kommer att hålla fram vi har lucka gå Brött kommande år. Ja. Alltså det kan inte brötas men jo är rockna lite jag vill ha någorlunda det samma. Det är kanske inte bättre. Hur ser du att ta mitt i 17-laget att ta brottligaste och 16 att halven ta. Jag pilkar du kanske också säga som kassamästaren att okej lär dig så får du synda pengar in lägga så. Ja, det gör det absolut. Det är slätt är så gal för kassan men det var gott att vi klarade det. Gott för kassan ring för nervarna kanske. Ja. Ja, alltså det var ja. Man har ju gott hjärta så det var inte man var inte bänken ja. Men nu att han har alltid livet och nu är det glad Kristoffer Ragnarsson. Rävliga färgen. Helt otroligt. Och är mappa Rose som var sikna i konflikten här är otroligt alltså. Och ja, det är bäst. Kristoffer tack för pratet och hjärtligt lucka för det. Tack för det.